Hej allihopa! Idag kommer jag fidget-trada och vi ser lite fidget. Som den här är en mochi. Den är ganska stressig. Och jag tycker om den. Och den är väldigt skön att göra så här med. Så den ser så här. Väldigt smutsig. Den kanske inte ser i kameran. Men den är väldigt smutsig. Så här ser det ut. Cheers, cheers, cheers. Det här är en jordgubbe. Och det är Orbis i den. Och det låter. Och ja, den är jätteskön. Hoppas att ni tycker att det här är kul. Skulle jag gilla. Nu har jag visat de här två. Det här är en haj. Och den har typ som samma Orbis fast lila. Och den är jätteskön. Och jag älskar, den här kan man stretcha. Och här har vi Paddy. Och den ser ut så här. Och den är grön. Och så här heter det på engelska om ni som vet. Ni behöver ju, då får ni höra igen. Bara. Och det är green. Ja men det är grönt. Och green, ni som pratar engelska. Green, green, green. Green. Ja, stretcha lite grann. Okej, det här är Paddy och den gick sönder liksom. Förlåt för jag sa något sånt. Ja, jag kan inte bananer mer. Ja, jätteskönt. Jag fick den här Paddyn idag. Så ni vet. Och så här ser den ut inuti. Och så här ser den ut där. Ja. Den är jätteskön fast det är svårt. Det är onajs ljud när man ska stänga den. Det är inte nice ljud. Okej, nu. Ja, ganska nice. Och sen till sist så har vi den här regnbågbollen. Den är väldigt bra. Jag tror att det är en Rainbow Nido. Så det var det jag ville visa för er. Jag glömde att visa en sista grej. Det här. Den är jättefin. Och ser ni? Blinka. Lilla stjärna här. Olja. Yay. Och så har jag det här slimet. Fint va? Och det här var jättebra, nice slime. Ja. Japp. Nu ska jag börja fidget-trada. Hon där borta har väldigt mycket fidgets. Jag tror att jag ska försöka få något av henne. Av trada. Jag kanske skulle trada den här. Eller, guys, I'm gonna trade this banana. I think it's glue in it or sand. Glue or sand. Yes, definitivt sand. Trading this banana squishy going. I'm try going for it. Is it a squishy? Yeah. Can I fail? Yeah. Okay.
offer this bunny squishy, not this. This mochi, and this mochi, and this bead stress ball, and this squishy, and this poppet. Guys, hers really over. I'm gonna accept. Hey guys, I got all this stuff. Yes, I got my dream. Guys, look what I got this bead stress ball. I got this puppet. And I think it's really great. Min popbit kommer jag lägga där. Och Fred, du får en popbit! Nej, det gör jag inte. Okej. Jag kommer ge några grejer för att hon var så snäll. Jag kommer ge henne den här ring. Den här från något ganska snyggt. Så den här gången ska hon ta i små 3 times. Okej, thanks. I maybe for this putty. I'm just gonna I did drop it. I'm sorry guys, but I'm just gonna go under here. Hold in the slime. So you're gonna see me when I'm poking this. I love the stretch thingy. And move and move and move. And pretty please. Pretty please, could you like and follow? I'm just asking, you don't have to. But pretty please, it would make my dreams come true. Again, training this putty going around screen size. I'll offer. Guys, her training my low putty. I just offered for that. I'm gonna offer good this. Could you add pretty please? Because you have a lot of this putty. Fine. You're so crazy. Not one of my emojis. I have to. My squishy. Could you add? Fine. This blue marble and mesh. And I'm not adding more. Except. Here you go. Guys, I got this tiny bit of putty. But at least I got it for my slime. I mean putty. And guys, now I'm doing something that is kind of satisfying. I love this slime. God morgon. En som precis vaknat. Som kör sängen, kräftning, frukost här mot vinrot, pannkakor och vatten. Hej, nu ska jag visa mitt rum. Där är min lilla lampa. Säng. Här
kan vi sjunga. Jag slutar ligga med Ers mamma har lagt den. Så gott. Så där. Den är och här är för att ta till våra sista pennor. Alltså smink. Här är mer smink. Och så ligger på golvet. Hello. What's up YouTube? Tone in the house. Jag säger hej. Gjorde jag inte det? Nej. Jag säger hej på ett jättecoolt sätt. Till och med. Hej. Hej. Okej, bra. Oh my god. Kan ni göra en dans? Ska jag göra en dans? Jag gör en dans. Okej, hur man gör? Gör en dans du. Jag gör någon dans du, för jag håller ju kameran. Men jag arbetar. I love you, bye bye.